Hej, jag sover en stund nu, men jag har inte sovit så mycket idag, kanske därför, jag vet inte. Men någonting har hänt, såg jag nu när jag vaknade. Att någonting har hänt i mitt öga. Så det är inte bra. Blodkärl som spruckit eller någonting. Jag ser bra i alla fall, men det känns ju inte bra. Hej då. Nu ska jag laga mat för sin ärtsoppa. Med ostmackor ska det bli. Klockan är 21:10 ungefär. Hej då.